Halkan är snart här. Vad vi än tycker om det så är det inte mycket vi kan göra åt det. Men vi kan göra som Bodil. Vi kan kolla in hur man klarar vinterns första sladd. När jag tog körkort, då fick jag lära mig att är det halt och jag får sladd, då är det bara att koppla ur och styra. Men nu är det helt andra tider som gäller. Nya moderna bilar ger nya rutiner, eller hur Ruben? Ja, det gör de. De nya bilar som har låsningsfria bromsar, då kan man ju faktiskt bromsa i en sladdsituation också. För förr så sa man ju det att koppla ur och styr så hjulen rullar fritt och kan ta upp sidkrafterna på bästa möjliga sätt. Men numera när man har låsningsfria bromsar, då kan man alltså så fort man känner att man får sladd, styr och bromsa. Är inte det här någonting som folk i allmänhet vet numera? Nej, det tror jag inte. Man provar inte sånt. Och låsningsfria bromsar, de erfarenheter vi har av det, det är att man utnyttjar dem inte maximalt i krissituationer, utan man bromsar lite halvhjärtat, framförallt i början av situationen. Men vi lär ut att full broms och så styr. Det gäller att ha modet att trycka på bromsen alltså. Och för att ha det så måste man öva någon gång. Kika långt fram här nu så att du har rätt fart och så håll där inne. Så känner du när bilen glider iväg. Hjälp! Så där ja. Och då pumpar nu, jag lite igen. Ja. Och då fick du en liten extra släng där. Just det. Där ja, just det. Och när du har kontroll på bilen då åker vi igen. Då kör vi. Ja. Det känns bakvänt att trampa på bromsen. Ja, det gör det. Men när du får sladd då har det gått lite för fort. Och nummer ett, försök att få ner farten. Men glöm inte att styr, utan det är viktigt att du styr då också. Så styr och bromsa. Just det. Volvo S80 är framhjulsdriven. Med bakhjulsdrift som på BMW:n här så blir bilen lätt mer oregelig vid sladd på vintervägar. Men tack vare att vi använder ABS så får vi ner hastigheten och klarar av att kontrollera sladden även här.